Vi möttes Sen så känner jag bara en oändlig ödmjukhet och tacksamhet över att livet tillåter mig att uppleva en sån här fantastisk känsla som det står här vi tillsammans. Jag undrade också vad ni var för en stund. Det fanns inte en människa. Jag tänkte, jag kanske inte har någon ensemble längre. Kanske inte finns någon längre. Ja, men sen förstod jag att ni satt hemma och mediterade hela gänget. Mentalt förberedda. Och jag tror en av de saker som gör att ändå det kommer folk hit, det är att vi är kända för att berätta med stora måleriska penseldrag, med mycket rörelse, dynamik, rytm och en och annan galenskap. Eller liksom en, ni vet, en snedvriden passning. Jag ber faktiskt om att ni ska ha tålamod med mig till dagen innan premiären. Då, i bästa fall, så finns den sista axangen, den sista stavelsen, ligger på plats. Och vad händer om ni har de här stenarna här och går hotfullt mot oss? Ni söker, jag är Jean Valjean. Bara, en stor dubbelbåge i mitten och sen så blir ni små bågar så här.